I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. Idag är det en underbar dag ute, så nu använder jag strömmen från batterierna och solpanelerna. Så tänkte bara visa er. Batterierna var fulladdade, det stod 13,9 förut innan jag satte på den för en timme och 22 minuter sedan, ser jag att det var. 13,7. Så ser det ut. 23 grader här inne. Det är den här som visar det. Den här ska egentligen gå ner dit batterierna är för att styra rätt. Men det har jag inte fixat än. Det är vad solpanelerna laddar. Väldigt fint ute. Solpanelerna ligger fortfarande ner alldeles för mycket. De ska upp till kanske 45 grader eller någonting. De är på 30. Nu ska vi se, jag ska komma tillbaka dit. Det var där jag var. Det där säger ingenting just nu för det är inte inkopplat. Det här är hur många ampere timmar sedan jag satte på det här. Jag räknar ju vad jag gör av varje månad. Men nu ska vi titta här. Eller inte vad jag gör av utan vad jag lägger in. Just nu så drar det, ja, ni ser det skiftar lite grann i hur många watt som det drar. 95 watt, 28. Jag har kylskåpet på och jag har min dator. Så du ser det varierar lite. Jag tror det är kylskåpet som går igång nu. Den visar att den har varit på i en timme och 24 minuter och då har den dragit 0,09 och du ser att det är kilowattimmar. Det betyder alltså att det är 90 watt som det har dragits. Och det känns ju inte mycket. Visserligen inte gjort något mer än datorn och kylskåpet. I vanliga fall så har jag ju inte batterisystemet på i och med att jag fortfarande använder ett element. Men idag så lyser solen in här och genom takfönstret. Och i viss mån från det här fönstret. Det gör att jag får in jättemycket värme och behöver inte ha elementet på. Just nu så visar det på 22 grader här inne. Och det är 17 grader ute. Så att ha fönster, stora fönster mot söder, det vinner man massor på. Här ser ni att jag skynker för dörren där för att det ibland blir lite kallt och dragigt. Om ni ska göra något liknande som jag så skulle jag idag faktiskt välja. Jag skulle haft en dörr med mer glas. Bara för att få in mer sol. Som ni ser. En jättefin dag. Jag kan ju visa er när jag ändå står här. Här, panelerna. Men som ni ser så ligger de ner alldeles för mycket. Lutningen på taket är 30 grader. Så det här är kanske
ja, jag vet inte hur mycket det är, men jag kan i alla fall se att solen ligger inte vinkelrätt mot panelerna. Så jag skulle kunna få mycket mer. Men som sagt så ska jag flytta stugan här i april. Jag vet fortfarande inte vart, så att vi får väl se. Men om man nu tänker det här med sol. Här får jag in sol där uppifrån och där. Optimalt hade kanske varit att ha haft något fönster sådär. Men jag vill också ha lite privatliv där inne. Men dörren skulle helt klart kunna vara mer glas. Så jag får in lite sol senare då. Och så lilla fönstret där uppe.